Ja, aber auch so, man ist bei Corona-Grund, aber ja, so um der. Sicher? So um der, also der. Ah, 2,5 Euro. 2,5 Euro, boah. Ja. Das ist ja gerade eingedeckt. Ja, perfekt. Ja, fräcka grejer då. Ja, det är medeltidsbutiken tror jag. Ja, vad ska det vara? Inget för dig va? Vad var det så? Bara 10 000 spänn? Jag tror det kostar 1150 euro. Så cirka lite över 10 000 spänn. Säg det, vi köper och spärrar ihop och bara kör. Speglar, så är det, svårt. Ja, det är inte ens lagligt för inte i Sverige tror jag. Inte via flyget i alla fall. Du kan lägga dig i ett svärd, kan du lägga i insekterbagage. Helt okej. Nej, men man kan ju fundera på vad effekter har haft de som de har i Sagan om ringen. De är rätt fina. Jag har nämligen kollat. Det är sådana ägg de har. Du kan lägga det alltså, i insekterbagage om det inte är brandfarliga grejer. Nej. Men man får ju naturligtvis ha skydd runt så det inte skär och skadar. Nej, jag bara tänkte men om det var... Jag tror inte att om du köper något mindre svärd att det är svårt att ta in ett svärd. Nej, jag tänkte om du köker in bagaget. Nej, jag tänkte om det var lagligt. Ja, det tror jag. Det ska vi se om det kan... Svärd tror jag inte är olagligt. Oj, du tappar någonting. Det är väl mer skitvapen som är... Okay. Det är väl där gränsen går. Jag kan inte tänka mig att ett svärd skulle vara olagligt för in svärd. Jag vet inte, men jag tror faktiskt. Men det går ju att ta det på flögen, man checkar in. Va? Helvete! Det kan ju vara lite när man ska ner andra länder, men det är ju å andra sidan en EU. Ja, det är skillnad. Det är skillnad man kommer till Kanada eller till Australien. Ja, det vågar jag inte säga. Men vad jag förstår så är... Det är ju säkert om det är brandfarligt. Det är också. Där går ju. Ja, det.